Hej och välkommen till min kanal. Idag ska jag göra... jag ska göra en... framåtvolt. Så vi kör. Okej, nu ska jag visa... hur man gör en framåtvolt och en kullerbytta. Och detta volt, nu gick jag fram. Detta, glöm inte att kolla in min andra video. Så nu kör vi. Min andra långa video. För där får ni lära er hur man gör och sånt. Så nu kör vi. Okej. Det var en volt. Ja, ni får det så bra. Glöm inte att kolla in min andra video. Kommentera.